Inom posten så finns det en sån här personalhotell som blir lite billigare och man får lite subventionerat. Så då kan man åka upp en vecka på sommaren och man blir inte helt barskrapad fast det är helt pension. Och ungarna tycker att det är helt underbart där uppe. Det finns inomhuspool om det regnar och nära ner till Siljan och tennisplan och minigolf och stora ytor att springa på. Så att ungarna tjatar att de vill åka dit jämt. Så det har varit smidigt för oss att då har vi tagit det. Så det är väl de flesta somrar som har gjort så. Då. Det är någon sommar som vi dragit iväg någon annanstans, lånat en husvagn eller någonting.